Just surrender and feel my way. Your son will mother you today. Let me hold you for a while, like you held me as a child. A lullaby for our little ones inside, that we carry round and hide. To this girl and boy so true, now it's time to mother you. Now I finally can express my true thankfulness. I'm a father, I'm a man who loves that mothering hand. So mother, don't forget to give the love you have to the little girl inside too. It's time to mother you. Mother, don't forget to surrender and receive. Love yourself in truth. It's time to mother you. Ooh, time to mother you. Through your endless love for me, now we finally can love the child inside and be together more in harmony. Shit, alltså, det blåser mig av stolen. Det är den till mors dag faktiskt. Jag går från ett himmelrik i köket med Johan till ett himmelrik här med dig. Och så säger Johan så här: om det är det här som är tidigare 500, det är det här det är. Ja, det är precis där det är. Ja, säger jag fast ett ja. Oj, mycket gråt blir det. Shit. Ja, vill ni presentera artisten kanske? Ja, artisten är Fredrik Svahn. Det blev kärlek vid första ögonkastet i en kyrka vid ett bröllop. Mellan prästen och sångaren. Och så sa vi ska leka någon gång, och så dröjde det 10-15 år. Det var inte vi som gifte oss, kanske vi ska flyga i kyrkan. Det var ett annat dröm. Vi var servants, ja precis. Och sen har vi börjat leka. Som bara den. Ja, ska vi presentera? Du är ju... Är vi, och nu kör vi liksom. Vi spelar in lite grann, ja, tänker jag. Det här är vår första podd, så att vi börjar lite, så får vi se vad som händer. Jag ser dig som en person som kan trollbinda publik. Inte bara här och nu, utan som får en himmelsk connection mellan dig och dem, och mellan dem och dem, så att säga. Det trots att de är fulla ibland. Men i övrigt så att du... Kyrkan är de oftast nyktra. Jag har varit med på ett företagsgig som du har kört. Där de står och skriker och rålar. Men det är... Du har en närvaro som liksom penetrerar allt. Och när du underhåller företag så sjunger du covers. Men när du delar din musik, då är det ju, innehållet alltid, alltid, alltid centralt, existentiellt. Och som är otroligt autentiskt. Du drabbar igen.
liksom, det kom sådana här vågor av liksom, vad du har sjungit genom åren och vad jag har upplevt med din musik genom åren. Och när du har lett manskurser, då är ju liksom din musik som skriven för manskurser. Och jag tänker när du har lett din parkurs här, så utgår jag från att det är ju bara, ja, det är som musiken är skriven på för en parkurs. Och det verktyget som du har med din närvaro och din musik är gudomligt. Det är mitt språk. Och det är också det att du, allting är så jävla levande, allting händer i stunden. Det bygger på att du kan allting och du kan så mycket. Men det är vad du faktiskt hittar i stunden som är grejen. Det är det som är, skiljer dig från många andra musiker. Men det är därför det är roligt att leka ihop, för att vi båda har någon slags nu-känsla. Att det är nu vi vill. Det är nu det känns, det är nu det händer. Och för mig var det mycket uppvaknande att förstå, att komma i kontakt med min sårbarhet. I just det här att ta bort, att inte låta känslan gå upp i huvudet, utan låta känslan andas in i känslan ner i kroppen. Mm. För då kan vi gråta massor flera gånger om dagen. Och det är ju superskönt att bara låta det regna. Men så fort vill jag går upp i huvudet och nej, men nu är det nog inte läge, eller det kanske är opassande här, eller lalala, man börjar tänka på saker, så är det borta. Så för mig har det varit, och då tänkte jag, då sjunger jag en till låt nu. Som handlar om det. Som heter Open Me. Mm. Som du har hört förut. Men som är just att, oavsett vilken gud eller vad man tror på, eller det spelar liksom inte så stor roll, men bara att öppna sig för någonting som inte jag kan kontrollera. För det är det som jag tror är dilemmat för många i vår kultur idag, att vi tror att vi kan kontrollera allt och ha koll på allt. Och det blir jävligt stressande att tro att vi har ett, liksom en större tillit och överlämnande till att det kommer att falla på plats. Just nu kanske det är jobbigt, just nu pajar bilen, just nu, men det löser sig. Och bara, det blir så mycket skönare att leva i det än den här oron och bara, men vänta, oh nej, det här hade jag inte planerat och det här står inte i min almanacka och nu hur ska det gå? Bara öppna sig för att det som sker, det sker, och bara ha en tillit till det. Så här kommer Open Me. Let me see when I'm blind, let me hear when I'm deaf, open me. Let me talk when I'm mute, let me feel when I'm numb, open me. Open me for thee, true authentic me. Open me for thee, whole eternity. Open me. Let me trust when I doubt, open me. Open me for thee, true authentic me. Open me for thee, whole eternity. Open me.
distar in i micken nu. Jag håller på att försöka lära mig den här utrustningen, så jag hoppas att det låter okej. Du var superproffsig, du tog liksom undan den lite grann. Jag började räcka på för. Ja, jag tänkte att jag skulle rikta om den också lite så att den inte var så rundtagande. Men nu är den rundtagande igen, så nu är det till för att alla ska kunna vara med och prata här. Jag skulle vilja bara berätta var vi är någonstans. Får man säga först bara, och det här får vi testa om det här är intressant. Men det finns ju en psalm som heter Open Me. Jaha. Ja, fast den heter ju inte Open Me. Det handlar om Effata. Och det är när Jesus ska göra ett under. Så säger han, öppna mig. Och så det här är ju som en psalm. Och det sjunger vi i kyrkorna, och det finns en text kring den. Så vi använder precis den här. Ja. Jag tror jag... Nu kommer Kristina här. Ja. Vi är alltså hemma hos... Jag ska berätta att vi är hemma hos Kristina och Gösta. Och vi spelar in vår första podd för Pilgrim 500. Och jättekul att se Kristina också. Ja. Och de som är här är jag, Maria. Och så har vi Fredrik Svan. Och så har vi Kristina och Gösta och Johan Rabén. Runt mikrofonen. Ja. Så det här är någon slags salm nu då? Ja, jag tycker det. Nej, men alltså för mig är det att öppna sig i alla dimensioner. Alltså kroppsligt, fysiskt, socialt, existentiellt, andligt, själsligt. Det är så jag har tagit emot det du har skrivit. Mm. Ja, det är perfekt. Jag är öppen för alla tolkningar. Ja, men det är fantastiskt att musiken får vara ett verktyg för att öppna sig också. Att det är liksom genom... Och det är mycket av det jag brinner för är ju att inte bara folk ska lyssna på musiken, utan att man faktiskt sjunger, att man är med, att man är en del av det. Att för att andetaget och rösten är en så stor del av oss människor. Jag pratade med vår vän Anders Nyberg, som är körledare. Han påstod det att varför det gick så bra för Luthers reformation var inte tryckpressen bara Gutenberg, utan det var för musiken. Alltså utan musiken skulle inte det ha blivit så bra. Mm. Och han som jobbade mycket i Sydafrika sa så här: varför blev förvandlingen av Sydafrika inte blodig? Det var musiken. Tack vare musiken. Tack vare musiken. Ja. Mm. Så jag kan inte överskatta musikens betydelse i det här. Ja, och sen är det som jag tycker är så häftigt att nu sista tiden har det kommit så mycket vetenskap om rent hur mycket oxytocin och dopamin och olika hormoner som faktiskt frigörs rent biologiskt i kroppen på långa utandningar. Och det är precis det som sången är, en enda lång utandning. Och gör vi det synkroniserat tillsammans så skapar det dessutom massa gemenskap. Och massa, alltså rent biologiskt, att vi känner samhörighet. Så att det finns ju, det är inte bara för att det är kul med toner, utan det är rent liksom på ett fysiskt, biologiskt plan så är det bevisat att det är. Om man reformerar teserna så kanske man måste reformera psalmerna. Ja, det tycker jag verkligen. På söndagar brukar jag sammanfatta nyhets Sverige med, då är det här god morgon världen. Mm. I 2 timmar. Och så direkt efter kommer den här gudstjänsten. Mm. Och ibland står radion på. Mm. Och så drar de igång med någon kyrklig musik. Och det är så kass. Och så jäkla dåligt oftast. Och då brukar jag... De babblar på och så kanske... Men när de börjar spela, då stänger jag av. Alltid. För det är så dåligt, tycker jag. Men då skulle jag hellre höra lite nya salmer. I samband med det här. För att få igång något nytt. Liksom. Ja, men alltså, jag har sagt till Fredrik hur länge som helst. Att din sångskatt, det är en hel, liksom, that's the shit, tycker jag. Det finns ju massa bra musik. Det är inte bara du som kan, men du kan väldigt bra. Ja, nej, men jag tycker ju att jag brinner verkligen för människors öppnande och kontakt, framförallt mellan. Liksom, att det inte är heller några gurus som står och berättar att det är den här musiken, eller det är så här man ska tro, eller det är så här det är. Utan vi har alla det i oss. Och sen kan vi liksom hjälpas åt och hitta visdomen. Jag har gjort så ibland med konfirmander. Att jag har tagit hela gruppen, kanske 30-40 konfirmander. Och så har vi sjungit en kärlekssång. Och så har vi ställt en så att säga stackars person. I mitten. Vi har sjungit liksom alla mot den här personen.
och gått in i att vi älskar honom eller henne. Mm. Och sen så sjunger vi tills han liksom, eller hon bara smälter. Smälter. Det går, alltså om 40 pers står tok älskar dig med sång. Mm. Du kan inte hålla emot. Mm. Det är bara puff. Det är fint. Så det är... brukar jag göra på mina workshops där, att man sjunger 2-2 till varann. Och verkligen facear en annan. För det är otroligt intimt och sårbart att göra det. Och vi är ovanliga, vi sjunga och låta. Men hur starkt det är att både få ta emot och också våga sjunga för en person. Det blir jättefina möten liksom. Det ska vi ju göra. Ja, när det gör det. Det ska vi absolut göra. Mm. Vågar ingen komma längre. Nej, det är inte alla bara, nej. Ni kommer bli uttagna och bli älskade av 40 personer som sjunger till er. Och så kommer ni få sjunga en och en. Och ni har mikrofon så ni ska få prova sjunga inför. Nej, det kommer ingen, vara väldigt tryggt. Ingen kommer tvingas att göra någonting. Nej, lägga till. Inte så mycket nej. Saker. Tryggt med CK eller och allt kommer också att filmas. Och ja, ja, och läggas upp på YouTube direkt. Mm. Tryggt projekt det här. Mm. Mm. Och nu ska vi äta härlig mat om ett tag, eller? Ja, ja. Vad är det då? Alltså att få stå i köket med Johan. Jag har försökt traggla mig igenom alla de här recepten och gått och handlat och försökt. Och lagat. Det är ju, det är en helt ny sätt att laga mat för mig. Mm. Och nu får man hjälp med en del. Ja, men du har ju stött på samma nybörjarproblem. Man kommer ut i affären och hittar inte allt som står i kokboken. Och det är så jäkla dyrt. Precis, där var jag för 6 år sedan. När jag började laga raw food. Alltså det, man ska göra en kaka med mandlar. Och det, man ska ha 5 deciliter och ekologiska mandlar. Och när tårtan slutar på 500 spänn. Så det där, där går det, där det hittar man vägar kring och runt sen. Men ja, det är roligt att det är precis på samma plats där. Jag kände mig igår när jag var och handlade ingredienserna att om man liksom är för långt från grönsaksdisken, då är man på rymden. Då är man liksom på som alien territories. Och sen så diskuterar jag med alla de här som står i butiken som kan, som sägs kunna varorna. Och så säger man vad man ska ha. Palm. Nej, kokoslecitin eller någonting sånt där. Ja, eller kakaosmör. Eller vad det var. Sojalecitin var det. Sojalecitin, och solroslecitin. Ja. Ja. Vad? Ja. Finns ju inte. Nej. På en vanlig butik. Nej. Ska man in på gryningen eller någonting i stan hitta. Men nu ska vi i alla fall få en till efterrätt, en rödbetstårta eller rödbetskaka. Som är jättevacker. Som du har gjort. Ja. Och till förrätt så ska vi få i savoykål som är väldigt vackert, så ska vi ha en som ska likna spaghetti, så är det såna här rundlar av utav morot. Och sen så ska vi ha lite man har gjort det med en sån här spiralgrej. Och sen så ärtpesto som jag gjorde igår, och så lite små pistagenötter på det. Mm. Och så ska vi ha... Men om det är billigare kan man ta mandlar istället för pistagen. Du har gjort det förr alltså. Ja, jag har gjort pesto på mandel istället för pistagen. Nej, men så skulle jag ju naturligtvis ha gjort de här sparrisarna. Som jag skulle då ha haft olja och citron och salt och grejer på. Och sen skulle de ha stått och torkat. Då i 40 grader i typ 5, 6, 7, 8 timmar. Och det skulle jag ha satt på i morse, men det glömde jag, då är jag rökt. Ja, men du skulle inte röka då? Du skulle... Torr. Ja. Ja, så du tror att det är enkelt för så här, vem som helst att börja äta raw food, 100%? Du pratar egentligen om att man måste vara motiverad. Jag är ju extremt motiverad. Så jag tuggar mig igenom motstånd och svårigheter. Och, men ja... Det är svårt att ha ett heltidsjobb samtidigt. Ja. Man måste gå ner på halvtid och då ja, och så måste man ha lönen för att ha råd med det. Ja. Ja. Precis. Ja, men vi ska hitta ett sätt att göra det på så att det blir både enklare och billigare.
Om man behöver äta råfod för sin hälsas skull så ska man klara av det. Det finns vägar att gå. Man behöver inte äta den där lyxiga tårtan och det varje dag. Jag menar, pistagenötter. Man kan göra några billigare bollar eller något som man ändå får lite sött. Sådär. Det går att göra enklare. Fredrik, får fråga dig. Vad var det som gjorde att du klev på Pilgrim 500? Nej, men jag tycker det är härligt att leva. Så det är väl bra att leva gott. Så det, både andligt och med mat. Och med, jag är nyfiken. Nyfiken jävliga. Så jag tycker nya grejer med folk som är engagerade, det är roligt, tycker jag. Du var ju med när vi för 6 år sedan startade Semera och hade olika möten och grejer. Och det är ju helt fantastiskt att vara med då och så är du med nu. För det som vi gjorde för 6 år sedan har vi ju väldigt mycket till godo nu. Det gjorde sitt stort, stort jobb i många dimensioner. Så det känns som att nu får jag också skörda de frukterna. Se ännu mer. Se ännu mer! Nu ännu mer. Se ännu mer, kanske. Ja. Alltid har jag anat, det finns en tanke bakom allt. Det är den som ger vågen kraft och gör havet lagom salt. Plötsligt finns en visshet om vem jag verkligen kan vara. Jag ser en väg av samband som ger mig frihet här idag. Nu kan jag tro på något mer än det jag ser. Kan jag tro på något mer än en tillfällighet. Det finns en ström in under mig som för min båt dit jag ska vara. Nu kan jag tro på något mer. Kan jag tro på något mer än en tillfällighet. Finns en gåva jag kan våga ge trots själens mörka. För allt är som